Bollen har varit människornas käraste leksak sen vi tog oss ner från träden. Inte så konstigt med tanke på bollens magiska egenskaper. Bara för att bollen är så rund så har vi kunnat hitta på hundratals spel och sporter. Vi kastar bollar, sparkar på dem, skruvar och nickar och fångar bollar. Och slår med olika redskap. Allt för att roa oss. Hellre bollar än kanonkulor. En av de äldsta bollsporterna, och i total kontrast till golf när man jämför spelytan, det är biljard. Men i den här berättelsen så handlar det inte om biljardbollar som puttas ner i hål. Nej, vi menar carambole, utan hål i bordet. En boll ska träffa de två andra. Det låter enkelt, men trevallars carambole anses vara det allra svåraste biljardspelet. Och världsmästaren, han heter Torbjörn. Won the most titles in the past 30 years, and he's the one who has added the most to the game. It's a fantastic player. I beat him sometimes. It's not so easy. Torbjörn you make a revolution in billiard, change the system, and now everybody play what he showed 25 years ago. He's a legend in billiard. He's the legend. I think he's kind of a symbol of three cushion carom, and also I knew that his father also carom players. So yeah, he's very popular in Korea as well. He is interested in many things. In billiards, he wants to know everything about every shot, about why did you do. So he's, I think that's his strength, his ambition. Så oerhört stark mentalt så att det är ingen annan spelare i världen som kan jämföra sig med honom. Ja, vi befinner oss på Tansunya-flygplatsen i Saigon, Ho Chi Minh City i Vietnam. Och vi väntar på att en av Sveriges märkligaste idrottsprofiler ska landa. Efter en över 30 år lång professionell karriär så är Torbjörn Blomdahl fortfarande rankad som nummer ett i världen. Och här i Ho Chi Minh City så ska det ske en världscuptävling i trevallars carambole. Och då måste förstås Torbjörn vara med. Ja, välkommen till Vietnam. Tack så mycket, vilken välkomstkommitté. Ja, är det första gången? Ja, det är första gången. Ska bli spännande? Ja, det känns redan spännande nu. Mycket varmare än vad jag är van vid, men jag har varit på många ställen. Men det här är speciellt, det ska bli kul. För de vietnamesiska arrangörerna är det stort att för första gången ordna en världscup i carambole. Det har krävt beslut på hög politisk nivå. Men så har ju landet som ett franskt kolonialarv tiotusentals spelare med ett knippe i världstoppen. När Torbjörn anländer har han 53 år gammal överraskat biljardvärlden igen. Genom att rycka åt sig ledningen på världsrankingen. Och det måste framhållas att carambole har flera miljoner aktiva utövare. Vi följer honom under 2015, ett år som blir magiskt, trots svarta moln vid horisonten, eller kanske just därför. Han har redan vunnit EM i Tyskland, en världscup i Portugal och förlorat knappt i New York och genomlider samtidigt en skilsmässa.
Det gamla utomhusspelet krocket var faktiskt en föregångare till biljard när spelet flyttade inomhus. Och då blev det förstås till en början ett överklassnöje. Det första kända biljardbordet tillhörde franske kungen för 600 år sedan. Både män och kvinnor roade sig med att stöta bollar med en pinne på ett bord klätt med tyg. Det sägs att den stackars skotska drottningen Mary Stuart blev så besatt av biljard att hon inför sin avrättning krävde att hennes lik skulle bli svept i en biljardduk. Några hundra år senare finns det biljardbord på de flesta franska kaféer och nöjet sprider sig i världen. Tyvärr nästan bara för män, som ju är de som befolkar krogarna. Och in i våra dagar så kommer biljard ofta förknippas med ruffel och båg. Men under 1800-talet utvecklas spelet till en sport med tävlingar i olika varianter. En del bord förses med hål och blir dagens dominerande pool och snooker. Det moderna spelet föds 1807 när den franske officeren François Mangot lämnar ett ganska bekvämt fängelse i Paris. Som politisk fånge så har han haft möjlighet att spela biljard och experimenterar med att sätta en bit läder på toppen av biljardkön. Nu kan han, till kafépublikens oerhörda förvåning, skruva bollarna och få dem att uppträda helt magiskt på bordet. Snedstötar, backspin och överskruv är en revolution för sporten. Både i Europa och i USA, där en stad som Chicago under början av 1900-talet översvämmas av biljardsalonger. Tysklands födda geniet Albert Einstein var en entusiastisk biljardspelare och det är fullt möjligt att det gick till så här. Biljard är konsten att tänka framåt. För utom uthållighet måste man ha det logiska sinnet hos en schackspelare och stadiga händer som en konsertpianist. Internationellt kallas det three cushion eller carom. Bordet är 3 meter långt, hälften så brett. Vallarna är studsiga, tyget ultrasnabbt på det elvärmda stenbordet. Matcherna är hövliga dueller i hantverksskicklighet och psykologi. Man inleder med att stöta om vem som ska få börja. Den som kommer närmast vallen får vit spelboll, den andra får spela på gul. Kön är ett precisionsredskap, spelarens känsliga antenn som avgör allt. Spetsen måste få fäste på bollen och får mellan varje stöt en gnuggning med ett kiselpreparat, även om det kallas krita. Öppningsstöten, som domaren lagt upp, är det enda givna läget. En stöt proffsen sällan missar. Jag har gjort den tusentals gånger, men jag har missat också. Så borden är alltid lite annorlunda, bollarna är annorlunda, klädet är annorlunda, så man får anpassa sig hela tiden. Spelbollen ska alltså träffa de två andra bollarna oavsett ordning. Men innan den sista bollen träffas måste spelbollen ha nuddat en vall minst 3 gånger. Så länge spelaren träffar bollarna rätt och tar poäng så får han fortsätta. Motståndaren får sitta och vänta, vilket kan vara en plåga. När bägge fått stöta är en omgång klar. En match tar ungefär 1 timme. Det beror på hur bra spelarna är. Det är lätt att missa. Men lycklig den spelaren som får allt att stämma och radar upp poäng. Rekordet lär ligga på 28 stötar i rad. Kring 10 är inte ovanligt. Man brukar numera gå till 40 poäng, men det finns varianter. Hur många omgångar som behövs för att vinna bestämmer spelarens snitt. Har man nått 40 poäng på sig 20 omgångar har man snittet 2,0. Ett internationellt toppresultat. Och så har vi vinnaren. Vi trodde väl att han skulle ha en viss chans att vinna detta. Torbjörn Blomdahl.
Några kalla januaridagar 2015 spelar Torbjörn SM i Örebro för sin svenska moderklubb BK Borgen i Helsingborg. Och han vinner finalen mot sin klubbkamrat Peter Lomander. Blir svensk mästare för 25:e eller är det 26:e gången. Segern är ändå viktig för den ger rankingpoäng för världsbästa listan. Och vi träffas för att höra hur allt egentligen började. Jag är född i Göteborg, uppväxt tills jag var 11 där och resten i Helsingborg. Uppväxt på en biljardklubb kan man väl säga. Min pappa öppnade hall där nere, biljardhall, 1973. Jag var där, jag var 11 år gammal och var där efter skolan. Och, ja, pappa och mamma jobbade bägge två så det blev så. Ja, han var tvungen för han fick ingen mat annars. För att vi jobbade på biljarden så han fick komma ner och äta det. Så på den vägen blev det. Så det är rätt naturligt att han blev biljardspelare? Ja. Styrde du medvetet in? Aldrig. Din pappa, var han en inspirationskälla för dig? Ja, han hade ju spelat och vunnit massa svenska mästerskap i kägelbiljard. Han vann ju SM varje år. Va? Och sen började han, då när han öppnade hallen, började han spela trevallar. För han tycker det var det finaste spelet som finns överhuvudtaget, det svåraste och finaste. Kom han att träna dig då, eller? Nej, det var nästan aldrig så att han tränade mig, men vi spelade tillsammans. Det fanns juniortävlingar och distriktstävlingar och så det var... Jag var kanske 13 år när jag började spela tävlingar. Och så började du vinna? Nej, det tog längre tid. Jag vet inte, jag kanske var 17 eller så innan jag vann ett juniormästerskap, eller 16 kanske. I played him the first time in Helsingborg, Fresa Franks local at that time. And he was 16 years old, 16. He played with me an exhibition game, three cushion. Then I said to his father, you go to be very famous. I'm sure. Kommer ihåg min pappa, han sa till mig någon gång att ja, man ska bli bra måste man träna mycket. Ja, du vet ju hur mycket man hör på vad pappa säger. Det är inte alltid man gör det. Så jag var väl inte så där jätteflitig, men jag började träna lite mer sen när jag blev äldre. När jag var kanske 18-19 år gammal började fatta att man kanske skulle lägga ner lite mer tid ändå på det här. Men ja då, samtidigt som det kom internationella framgångar, eller ja, nationella framgångar först. Du ville ju vinna. Du ville vara bäst. Ja, det var nog det. Det var nog det jag ville mest. Jag ville det mer än att träna kanske i början. Började tjäna pengar, vann en tävling, hade pengar till nästa och så vidare. Ja. Så började man spela bra 82. Och mitt första EM 83 blev jag tvåa på EM. Och från det momentet så var det fritt fram att man blev inbjuden till tävlingar och så fick resa och betalt och gage och var det prispengar och grejer. Så då kunde man börja leva på det utan att någonsin behöva ta det beslutet. Om jag ska nu bli proffs ska jag göra någonting annat. Det gick av sig själv. Vad sa dina föräldrar? Ja, oavsett om jag hade bestämt mig för det innan så tyckte min pappa att jag skulle gå på universitetet och ja, och få en ordentlig utbildning. Och jag hörde väl vad han sa, men lurde ju inte. Så här i efterhand så hade det kanske varit kul att haft en universitetsutbildning, men då var det roligare att spela biljard. Torbjörn var fast. Bollarna och vad man kan göra med dem hade tagit över. Visst kan han även spela pool på hög nivå. Han har hamnat på pallen i stora turneringar. Men han dras till karambolspelets utmaningar som en zebra till vattenhålet. Att sänka bollar i hål, det handlar främst om att kunna stöta rakt och skapa efterlägen för nästa stöt. Det är svårt nog, men ganska lättfattligt. Trevallars karambol är ett ständigt huvudbry. De tre bollarna hamnar alltid i nya lägen och kräver olika lösningar. Spelet är i princip oförutsägbart och svårare att lära sig. Ja, det är ju för det mesta. Vi spelar ju med väldigt mycket skruv här, eller snedstöt som det heter. Det är långt där ute på bollen, då. Eller där va, höger snedstöt, vänster snedstöt. Men det svåraste är när man spelar med väldigt lite snedstöt här runt om mitten. Då måste man stöta väldigt rakt, för till exempel en millimeter vänster snedstöt, om man stöter skevt så kan det bli en millimeter höger snedstöt istället, för då går bollen
Ja. Inte alls som du tänkte. Tiotals centimeter fel, alltså, det måste bli alldeles rätt då. Så de här små mängderna snedsätt är egentligen det viktigaste. Det är det som är feelingen, liksom man sitter och känner efter här. När Torbjörn Blomdahl på 80-talet ger sig in i leken som proffs är den helt dominerande stjärnan i carambole fortfarande belgaren Raymond Kullemans. Han dök upp i mina drömmar. Jag vet inte om det är kanske så. Kan man inte kan rekommendera unga män som ligger och drömmer om Raymond Kullemans, men det var ju ja, det handlar ju om att jag mötte honom i biljardmatcher och jag förintade honom fullständigt i mina drömmar, så när man vaknar från en sån dröm så tänker man, är du riktigt klok? Kullemans, han tittar på. Ska det gå vägen? Ska det bli en ny svensk sensation? Tre vallar. Fyra. Fem vallar. Och där ser Torbjörn att saken är klar. Han har slagit belgaren Raymond Kullemans med 50 poäng mot 43. Och jag kan berätta att på bordet bredvid, som vi inte ser, i nästan exakt samma sekund så vinner pappa Lennart, som kommer in i bild där, över belgaren Ludo Dilis med siffrorna 50 mot 45. Han är ju världens bästa biljardspelare genom tiderna. Är du bäst i världen just nu? Ja, just idag är jag nog det. Du känner det så? Det känns så, ja. Yeah, the first time he beat me in the European Championship, also a good game with 2 points. Eh? But on the end of the game, I had still a chance to win. But now, in this game, I play with more than two, and he play like God. I think it was terrible. It's too much. Nu ska vi köra hälsa på Raymond. Är ni kompisar? Nej, det är vi väl inte. Vi är väl kollegor och umgås alltid hjärtligt med varandra. Men vi har varit hårda konkurrenter och det har väl inte resulterat i något direkt, någon direkt vänskap som kommer till att gå till historien. Men väldigt, har en väldigt fin inställning till sporten, har varit med och format dagens elitspelare också med sitt sätt att uppträda, och han har alltid kollat, alltid sett till så att det inte kommer några pojkvaskrar och beter sig illa så att sporten får dåligt rykte, så det har han skött rätt så bra. Belgien med sin kafékultur och sina stenhuggerier som kunde förse biljardborden med skiffer har länge varit ett hjärtland för biljardsporten och fostrat rader av toppnamn, främst av dem alla Raymond Kullemans, även kallad Mr. 100 efter sina 100 titlar, och så heter även den familjeägda biljardsalongen i staden Lee. Hit kommer de gamla lirarna för en stunds umgänge, och här spelas ligamatcher och turneringar. Och Raymond, som fyllt 79, spelar fortfarande på elitnivå i samma lag som sina barnbarn. Det kan nog bara hända i carambole. En del har ju kallat honom för världens bästa idrottsman alla kategorier. Är han så fruktansvärt bra? Ja, han är otroligt bra, men förhoppningsvis är han på väg lite neråt nu. Och du uppåt? Ja. Att det var en ung svensk, en udda fågel, som petade ner kejsaren från tronen, det sved förstås. Men Raymond Kullemans är storsint. He played the three cushion a little bit more special. He have also a lot of fantasy with shots in him. And he have also the stroke to do it, because fantasy is not enough. Blomdahl discovered that precision ends. You cannot go on being more and more and more precise. You have to find other ways. So for the many problems on the table, instead of trying to hit the ball accurate and even more accurate, Blomdahl said, we'll try new things, we'll try new lines, we'll try new combinations of spin and speed and draw and follow. And he was so creative in that aspect that he discovered new ways to make caroms on the three cushion table. And like Dick Fosbury did it with the high jump, the Fosbury flop, I think Blomdahl is the one who broke the three cushion ceiling and allowed the game to develop even further. Innan de här Jaspers och Codron och Zanetti och Sanchez och alla började komma, så var det en kort period, slutet på 80-talet till början på 90-talet, som jag kunde dominera. Och tjäna bra med pengar? Det började spelas om lite ordentliga pengar. Ja, en matematikprofessor, eller doktor, han var ingen professor, men doktor Werner Bayer från Tyskland, som införde Billiards World Cup, och vi började spela om relativt stora prispengar.
som gjorde att du kunde bilda familj och bosätta dig i Tyskland. Ja, det hände faktiskt i början på 90-talet. Jag hade spelat tävling nere i Tyskland, så blev jag kvar där. Du blev det? Ja. Du bosatte dig i Tyskland? Ja. Hur har det varit då? Ja, det har varit skönt. Trevligt land att bo i. Torbjörns första match i Vietnam mot den unge koreanen Wee Kyon-chu vinner han komfortabelt. Och nu är vi framme vid åttondelsfinalerna. 16 spelare är kvar. 4 kommer från Belgien, 3 från Korea och 3 från Vietnam. 2 från Turkiet och 1 vardera från Egypten, Italien, Spanien och Sverige. Men egentligen så är ni ett ganska litet gäng som möter varandra här, är det inte så? Det är ofta så, ja. Världseliten kan man väl begränsa, så som i tennisen ungefär. Att det är kanske 30 man som hör till i världseliten, i yppersta världseliten. Torbjörn Blomdahl möter turken Litzén och nu sitter det hårdare inne. Obehagligt hårt. Ska han åka ut? Matchen kan inte bara ses från läktaren, den sänds direkt via webb-tv. Och hemma i Skåne sitter Torbjörns största supporter beredd. Men pappa Lennart, den gamle mästaren, han vågar inte titta. Nej, jag är för feg. Jag vågar inte. Du vågar inte titta på dem när de går? Absolut inte. Jag mår inte bra, helt enkelt. Så min fru får se på dem och så får medla. Sen ser jag dem i efterhand. Hon säger, det gick bra, du kan titta nu. Ja. Ungefär så. Ungefär så. Blir du så nervös alltså? Ja, jag mår fan inte bra. Jag är ändå rätt stark i nerverna. Så fruktansvärt spännande och roligt kan karambol vara när man förstår finesserna. Och Torbjörn skärper sig tillräckligt för att vinna med 40-35. Men det var rätt så länge sedan förra gången. Jag har haft jättemånga, kanske säkert 40 stycken genom alla år. Alltså okay. Det är ju mest de senaste åren. Och du måste rapportera dagligen var du befinner dig. Ja, så just nu vet Wada om att jag sitter här i taxibilen med dig. Nej, det vet de inte. Men de vet att du är i Ho Chi Minh City. Jag är skyldig att meddela var jag sover. Och jag är skyldig att ge Wada en testtimme om dagen. Man har vanligtvis mellan 6 och 7 på morgonen när jag ligger och sover. Då kan de alltid hitta mig på hotellrummet. Aha. Ja. Men alltså, vad skulle man dopa sig med i biljard? Ja, jag vet att det är en av de mest påfrestande sporterna för nerverna. Så det skulle vara något lugnande i så fall. Nu har du spelat biljard i över 30 år som professionell. Alltså, har du aldrig funderat på att liksom göra något annat? Ja, jag gjorde ju det. Ja. När jag var 35 ungefär. Ja. Jag har ju inte hållit på sådär jättelänge. Men då sa jag visst till någon eller till mig själv, ja, att jag skulle spela tills jag var 40, sen ville jag gärna göra någonting annat. Ja. Men ja, så blev jag då 40, men ja, det dök inte upp någon annan karriär som man kunde också kombinera. Tjäna så mycket pengar så att man kunde överleva på det. Så det blev bara att fortsätta, och det var ju inget svårt val. För men kunde det inte bli skomakare eller något sånt? Ja, jag vet inte, jag har tummen mitt i handen. Och har du? Va? Och 2 vänsterfötter. Och nej, men jag kan väl en massa saker förutom biljard, men ingenting som jag kan försilvra. Ja, du blev fast i det här? Ja, men det gör ingenting. För det visade sig att jag var ju inte färdiglärd, jag var inte fullärd. Så det var bara till att jobba vidare, och det är ju skitkul. Så. Men alltså, du kommer lira tills
De får rulla dig in till bordet alltså? Jag hoppas inte det. Men alltså om du jämför, nu kommer ju vårt check. Vad trevligt. Det är faktiskt inte alls dåligt. Vi har nog för mycket tror jag. Too much. Det var faktiskt en biljardspelare från Stockholm som heter Lennart Johansson som hade som smeknamn Too much. Han brukar säga det när han missar. Var det så här, han hade, oavsett om han hade för mycket snedstöt eller för lite snedstöt, han sa alltid too much när han missar. Så han fick det i smeknamnet faktiskt. Två matcher i rad nu framme i kvartfinalen. Ja då, mot Zanetti. Din gamle vedersakare som du började spela mot för länge sedan. Ja, för 33 år sedan och sånt. Mot Zanetti, hur ska det gå då? Ja, det är därför vi är här, för att få reda på det. Men det kan bli en hård match, för han är i bra form nu igen. Alltså, han har haft sommarledigt med sin familj ett par månader, inte spelat någon biljard alls. Nu har sugen. Tränat upp sig igen och han ser farlig ut, så det blir nog svårt. Torbjörn, du har alltid varit starkare än jag. Moi j'ai fait partie de la groupe de bons joueurs mais j'étais jamais le numéro 1 du monde comme lui. Mais je pense que entre les bons joueurs, je suis un de ceux qui lui a battu le plus souvent. La force plus grande de lui c'est toujours de garder la tranquillité et de toujours savoir dedans soi que tout le monde qu'on joue contre lui a énormément de respect pour lui parce qu'il est le plus grand nom dans le monde du billard. Et donc, ça lui donne un peu quelque chose d'extra de savoir que souvent, ses adversaires ne jouent pas bien contre lui. Et ça lui donne encore une confiance additionnelle. Mais aussi, ça donne une pression sur lui. Tout le monde veut lui battre comme ça. Non. Tout le monde aimerait lui battre, mais il performe pas bien quand il joue contre lui. Il faut toujours comme ça. Såg inte så lätt ut efter 5 minuter, för då låg jag ju rätt långt efter, tror jag. Var det 10-3 eller sådär? Det såg kärvt ut, han började starkt. Men sen så började, som vi säger på biljardspråk, bollarna började rulla upp, säger vi det. Alltså, din väg. Ja, bollarna rullar upp, det betyder att de lägger sig precis framför en, som det är lätt att göra poäng. Och det höll i sig hela matchen. Han fick svårt och jag fick lätt hela tiden, så jag behövde inte spela speciellt bra för att vinna den här matchen. Det var lite tur med i leken. Svint. Ja, men det är bra. Det kändes bra och jag hade bra kontroll på lägena. Jag lyckades bedöma situationerna på rätt sätt. Jag ställde mig på rätt ställe för att få rätt blick på stötarna, så det kändes säkert. Vad är det märks ledsen efteråt? Nej, han har väl slått folk på det här sättet han också, så han vet hur det är att förlora. Så det är okej. Handskar, krita, köer, bollar, tyger och hela bord. Det finns förstås en mångmiljonbransch kring sporten. Toppspelarna är sponsrade av olika tillverkare och även vi blir medbjudna när Torbjörn är på sponsormiddag i en biljardvärld där det bara sitter gubbar vid bordet.
Did you see this picture, Therese? Yeah. I took it myself. Uh-huh. This is on top of the Empire State Building. Yeah. In New York. Why is it so few women in three cushion? There's a historical reason. They haven't played, so they are new to the game. They are discovering it, and I think there's a good place for women in three cushion billiards because it's not a very physical sport. You don't have to be tall. You don't have to be fast or very strong. There's no reason why a woman couldn't play very strong, very good three cushion billiards. I pool tävlar kvinnor redan på hög nivå om ganska stora pengar. I carambole är det tunnare. Men holländskan Therese Klumpenhauer har kommit långt och dominerat bland damerna de senaste åren. På årets VM så utmanades hon av unga koreanskan Mi Ray Lee. Så det finns återväxt för att hämta in männens försprång. När de här två möttes i en tysk ligamatch ett halvår tidigare, då vann Torbjörn förkrossande lätt. Men Tayfun Tastemir, han driver en biljardsalong hemma i Turkiet. Han är het nu. Nyss var han i final i en stor New York-turnering. Och här kommer svensken aldrig riktigt in i matchen. Missar sina fyra första stötar och turken leder med 8-0 innan Torbjörn så smått börjar leverera. I paus är ledningen 11 poäng, men Torbjörn Blomdahl får in en snygg serie med 8 raka bollar, inklusive den här turstöten. Han ska stöta sin gula spelboll på den vita som ligger dikt mot vallen, och då är det extra svårt att få rätt vinkel, men det lyckas med lite oförutsedd hjälp. I 13:e omgången ställs matchen på sin spets. Torbjörn har chans att gå i kapp, men här är han i bryderi och får begära extra betänketid på 40 sekunder. Och stöten lyckas. Men nästa blir en hårfin miss. Kanske var tempot lite för högt. Varpå Tastemir gör en kanonserie på 15 och spelar riktigt starkt och är nu bara 2 poäng från att ta hem den här världscupen. Visserligen gör Torbjörn en ny lång serie på 10. Spelar som den mästare han är, men det räcker inte. Tayfun Tastemir håller nerverna i schack, håller rundan för den jagande svensken och vinner med 40-34 efter 17 omgångar. Say he was again close to win. He was far behind, and at a certain moment I thought, ah, come on, he can still win. So many compliments also for him, and many compliments for Tayfun, who finally won his first World Cup tournament. How was this final against Torbjörn Blomdahl? Always difficult. One of the best players during the 30 years, you know, he won many, many finals. I know, I learned also from him many things. So, pleasure to play with him. And of course, I'm so happy to, first time I win the tournament. I'm so happy. One of the best moments for me is my career. Jag fick en chans ändå och gjorde ett jättemisstag när jag hade gjort 10 där. Från 38-19 upp till 38-29. Så det 11:e stöten måste jag göra. Det var riktigt tabbe där. Du grämer dig? Ja, det var synd den där, och så en till som jag missade tidigare i matchen som var för lätt att missa. Så det var två stora missar. Som helhet, vad säger du om turneringen? Ja, det har varit en fantastisk upplevelse att spela här. Absolut underbar publik och allting har varit perfekt organiserat och det har varit skitbra. Men ja,
tvåa är inte bra, men men nej, jag är nöjd med hur jag har spelat. Jag har fått spelet till att stämma någorlunda i alla fall. Vad tar du vägen nu? Nu ska jag hem. Ska ha ledigt några dagar. Sen ska jag till Korea och spela nästa världscuptävling i början på september. Och sen? Ja, sen är det världscup i oktober igen i Istanbul. Och VM och sista världscuptävlingen i december. VM i Frankrike och sista världscupen i Egypten. Du bara reser runt och spelar hela tiden. Ja, men det är det jag vill göra ju, så det passar bra. Holländaren Dick Jaspers, Torbjörn Blomdahl och belgaren Fredrik Caudron är den etablerade topptrion i världskarambolen. Men utmaningarna och hoppet om större prispengar, det kommer från Sydkorea. We feel something is happening, especially because of Korea. Korea is working a lot for billiards. They are getting big sponsors now. They make tournaments, invitation tournament, World Cup tournament. Most of the players are sponsored by Korean companies. Européerna i den professionella biljardcirkusen talar alla lyriskt om sportens ställning i Sydkorea. Där finns tiotusentals klubbar, miljoner utövare, tv-stationer specialiserade på biljard. Så vi måste förstås åka dit och hamna på en baseballmatch. Ah, okay, we come to you. We come to you. Okay. Torbjörn är på PR-turné för att knyta till sig fler sponsorer och blir intervjuad i direktsändning under söndagsmatchen. Even though you don't know about the Korean baseball team situation and the Korean baseball players, but you understand that's the Spurs. So, did you find any kind of common things between billiard and baseball? No, it's you know, ball. It's the same, but our ball is not moving. It's just standing there. So the combination is actually golf and billiards more close. Baseball har ju lyckats bli OS-sport igen 2020 i Japan, medan biljard står i kö för OS-status. De tre världsförbunden för karambol, pool och snooker försöker lobba tillsammans. Men trots biljardens klara tv-mässighet så är optimismen inte särskilt stor. Yeah, it's very difficult, you know. We are recognized by IOC. I mean, we are an Olympic sport, but we are not in the program yet. 2020, no, we don't have chance. No chance? No chance in 2020. We tried, we presented a very good file, but I'm sorry to say, the problem is that the IOC does not want to extend the number of sports, so they have to push away something else, which is very difficult. But if we talk about billiard, one of the most important things in our file for IOC is television. Billiard is a very good sport on television, and for publicity, for, you know. We hope that one day we will see billiard in the Olympic program. Men vi ska ta oss ut till en av Seouls förorter där det bor någon miljon för ett besök på en tv-station som i princip bara sänder karambol dygnet runt. There are so many sports broadcasting stations in Korea. We thought we need to specialize in only one genre, and at the time we found billiards because many Koreans, they enjoy billiards so much. So we thought that we can make a good billiards channel. So that's why we changed 2 years ago. Does it work? Is it okay? Yeah, it's good and it's working. Many Koreans like it, and now we have 18 million subscribers. Every week, actually it depends on months, and this is our monthly schedule. And this month, we have the lesson program. We also broadcast the World Cups or World Championship, and also we are broadcasting domestic match, like Seoul match and Gyeonggi-do match. We have so many different. Mm-hmm.
I Sverige finns det gymnasier för skidor och hockey. I Sydkorea finns det flera karambolgymnasier. På Mai Tan High School går de här 16-18-åriga killarna i vanlig skola fram till klockan 14. Men sen är det biljard som gäller. 5 dagar i veckan till klockan 21. 7 timmar med en specialtränare som vakar över minsta detalj. Med anledning av vårt besök framhåller rektorn att de inte bara lär sig spela karambol utan att bli hela människor, att vara gentlemen. Men visst är eleverna inriktade på en proffskarriär. De framgångsrika bröderna Kim har gått här och den bästa bland dem nu är Myung Woo Chu. Ett halvår senare gör han sensation, tar sig till semifinal i världskuppen i Guri, den yngste någonsin i biljardhistorien. Lite paradoxalt är det att biljard och särskilt karambol blivit så populärt i Sydkorea, för spelet fördes in av Japan som erövrat och förnedrat dåvarande kungadömet Korea 1910. Kolonialmakten isolerade den sista kungen men gav honom ett biljardbord. 순종 그 임금이 처음 이제 당구대를 놓고 궁궐에다가 당구대를 놓고 당구를 치기 시작한 게 우리 한국 당구의 효시입니다. Det var väl den kungliga glansen som gjorde karambol populärt. Till skillnad mot pool som länge var illegalt, berättar Mr. Bang, själv en poolentusiast. Landets ledare hade sett Hollywoodfilmer där pool förknippades med gangsters och vadslagning och satte stopp. Förbudet upphörde först 1988 och pool har aldrig fått en stark ställning i landet. So I started my billiard life with pool when I was in high school. But then as time goes by, I get attracted to difficult things and I started to play carom with my friends. And then I found that it's a lot more interesting. So I kind of gave up playing pool. 지금 한국의 전문 선수, 엘리트 선수가 1000명 정도 활동을 하고 있고요. 아마추어 선수는 약 한 5만 명 정도가 됩니다. 그래서 한국의 그 모든 그 할머니 할아버지들이 활동하는 복지관에까지 당구대가 완벽하게 보급이 돼 있어서 As I look at the balls and I draw my path in my head and I play it and when the ball moves as I imagined it's really interesting. You become very happy, huh? I am very happy when I score. Do you play a lot? I play almost every day. Almost every day. Almost every day. I work from morning to evening and then after I get off work I go to play carom. 그리고 한국에는 이 빌리아드 클럽이 한 2만 개 정도 2만 개 정도가 영업을 하고 있기 때문에 2만 군데 당구장에 하루에 100명 정도가 평균 당구를 칩니다. 그러면 하루에 200만 명이 당구를 치게 되는 겁니다. 예를 들어서 어마어마한 인구죠. Korea är ju framförallt ett fantastiskt biljardland som jag upptäckte genom Sang Lee som var världsmästare i trevallar och flyttade till New York och det var först därefter som vi biljardspelare lärde känna honom. Och sen kom jag hit till Korea med honom och fick se det här landet då som är fullt av biljard och biljardklubbar och biljardbord och biljardspelare. Alla känner till biljard. Och det är helt fantastiskt och en fantastisk känsla att vara här för ja, man skriver lika många autografer här på 2 timmar som man gör i ett helt liv i Sverige. Och du har varit här många gånger? Ja, jag har nog varit här 25-30 gånger. Torbjörn gick aldrig på universitetet som hans pappa ville, men här på universitetet i Sejong får han istället föreläsa för studenterna om sin karriär. Det är avslutningen på PR-turnén där det tydligen börjat nappa på sponsorfronten. Ja, det kommer bli ett samarbete då naturligtvis med den eventuell firman som det blir. Men ja, det är inte säkert det blir någonting av. Men det skulle vara kul om det händer för det blir något nytt att göra. För de kommer säkert att vilja att jag är här rätt så mycket. Så Korea, det kan bli din framtida hemort nästan? Jag kommer nog att vara här mer än vad jag är hemma då, ja. Så är det? Ja. Korea.
Ja, men det är inte så svårt, för jag är inte hemma så mycket för de par dagarna jag är hemma. Torbjörn Blomdahl är hemma hos en sponsor i belgiska Antwerpen för en privatuppvisning en kväll på det splitter nya karambolbordet. Det ingår i jobbet som biljardproffs. Han visar lite tricks och ger råd på flamländska, ett av de 5-6 språk han behärskar. Det är något av ett språkgeni över Torbjörn, förutom att vara begåvad med ett av världens bästa bollsinnen. Ja! Oj! Det börjar med den holländska bara, sen har det kommit lite mer. Och vi kan ju spela i flera ligor också i olika länder. Så det blir fullt år ibland, fullt upp att göra. Men nu går vi in i december 2015 och det är dags för årets mest prestigeladdade match. Torbjörn har tagit sig till VM-final i franska Bordeaux mot den koreanske mästaren Dong Kong Kang. Ja, jag får ju följa reglerna, så man ska ha väst på sig och skjorta. Numera måste den inte vara vit, utan man kan spela i svart skjorta, blå eller vad som helst, rosa. Och fluga. Vad tycker du om det? Det spelar ingen större roll, men jag tycker det här med fluga och väst är lite gammalt nu. Det är kanske dags att byta något. Kanske bara spela i byxor och skjorta, vilken färg som helst. Och jag vet inte, ibland får man servera kaffe. Det kommer folk och beställer kaffe och sånt. Så ja visst, jag kan nog fixa, men vänta tills jag har spelat färdigt. Man blir förväxlad med en kypare ibland. God match, monsieur. Good game. Best of luck. Nu skulle säkert Wolfgang Amadeus Mozart velat vara med. Musikgeniet älskade biljard. Och det sägs rent av att han fick stora spelskulder och att han bara komponerade så mycket och vackert bara för att kunna fortsätta spela. Yeah!
Matchen igenom har Don Kong haft ledningen. Han blir först till 40 poäng och hans VM-seger är nästan klar. Men eftersom koreanen började matchen har svensken en extra chans att gå upp till 40 och måste nu göra 6 träffar i rad för att kvittera och få till en förlängning. 4 träffar till behövs. Torbjörn klarar pressen och nu ska allt avgöras i en så kallad shootout, skiljestötar. Kang börjar. Han har klarat öppningsstöten och hans andra är inte supersvår, men han gör en liten felbedömning. Och plötsligt har den rutinerade svensken chans att visa varför han är världens bästa carambolespelare. Öppningsstöten är klar och bollarna har hamnat i ett ganska svårt läge. Varken den kunniga publiken eller stackars Kang kan räkna ut vad Torbjörn tänker göra. Då kommer en underbart skruvad lösning som överraskar alla, utom möjligen han själv. Det var ett otroligt år med EM-guld och VM-guld. Det är ju det man vill, men det hade jag aldrig kunnat drömma. Det är biljardmässigt. Privat, hur har det varit då? Ja, det är lite knaggligt privatlivet. Det ska väl bli skilsmässa här snart och jobbigt år eller två bakom mig. Så. Men det är bra för biljarden, för då kan jag fly in i biljardspelet varje gång jag är ute på tävling och glömma allt annat. Det är bra. Är det på så vis att det fungerar liksom, att du kan lämna de här privata sorgerna, om vi så säger, bakom dig och dyka in i biljardvärlden? Ja, det är ju min värld och där känner jag mig hemma och känner att jag har lite mer kontroll än över resten av livet. Jag tittar på en rankinglista över Sveriges genom tiderna 150 främsta idrottare. Det är förstås omöjligt att helt rättvist jämföra de olika idrottsprestationerna, men landets största morgontidning Dagens Nyheter gjorde ett seriöst försök här om året. Björn Borg vann, Zlatan Ibrahimovic kom tvåa, Jan-Ove Wallner trea. Jo då, Torbjörn Blomdahl finns med, hamnade på plats 83 bland de framgångsrika 110 männen och 40 kvinnorna på listan. Men om vi tar bort alla på listan ovanför honom som slutat tävla, som gått ur tiden, ja då är Blomdahl sjua på listan. Idrottens stjärnor kommer och går, men Torbjörn består. Ladies and gentlemen, the 2015 UMB World Champion from Sweden, Torbjörn Blomdahl! Tycker du inte att du är underskattad i Sverige? Om man tänker på antal titlar och så ligger jag ju rätt så långt framme, men man tänker på det så är det väl lite uppmärksamhet från svensk tv kanske och press. Men samtidigt är ju biljarden som sagt i Sverige relativt liten. Men ja, i världen finns det platser som spelar så mycket biljard, så ja, till och med större än vissa etablerade bollsporter. Om man ser det internationellt så ja, kunde det varit lite mer intresse. Torbjörns fantastiska säsong fullbordas våren 2016 på en galakväll på Hilton i Antwerpen. Han röstas fram som årets spelare och vinner superkuppen över en annan världsstjärna, Dani Sanchez. Priset, 10 000 euro och en diamantbeströdd biljardkö. Vad han nu ska med den till?
the very greatest names in billiards ever. You'd have to mention Willy Hoppy, you'd have to mention Raymond Kolemans, and you'd have to mention Torbjörn Blomdahl. Everybody else is up for debate, but he's on that very short list. He's one of the greatest players in the history of the sport. So it's a miracle to me that he's not very well known in Sweden. Du är bäst i världen. Det är inte alls det. Jo, men du har ju kvitto här. Ja, jag står etta på världsrankingen. Men det är fortfarande folk som spelar bättre och gör mer poäng än vad jag gör. Ja, men hur kommer det sig att du är etta på världsrankingen? Hur länge har det gått nu? Du har ju varit där och ockuperat denna plats alltså. Ja, fram och tillbaka, från och till. Men jag tror det... Jag vet inte, jag har kanske höjt... De sista åren har jag höjt min lägsta nivå. Lite grann. Du tycker fortfarande det är kul? Ja, men det är ju det som är roligt. Att hålla på och jobba med sig själv och försöka... Så kan vinna mot spelet. Det här är en passion för dig. Det kommer alltid vara.